Hej, det här är Pia Leb som pratar från vloggen Hur du blir en bättre förälder till ett barn med autism. Det är dag 10. Jag undrar lite grann om du har tänkt dig hur terminen ska bli, om du har hunnit planera tillsammans med din lärare för ditt barn. Hur det är med talet, har du kontakt med en logoped? För det är väldigt viktigt att man uttalar orden ordentligt så att man lär sig läsa. Ofta så slarvas det i skolan med det att man kopplar inte ihop den kunskapen. Det är inte alltid att det räcker med en utbildad lärare, utan man måste också kunna det här med hur orden formas ordentligt. Så kolla upp om du har detta eller inte. Och försök att få en kontakt med habiliteringen om ditt barn är inskrivet där. Annars så finns det något som heter Forebrain, amerikansk uppfinning som jag har testat i 2 år med min son. Som ser ut som en slags hörlur, men det är kopplat också med tomatismetoden. Kolla upp det på nätet. Och du kan mejla mig på info@pialife.se, www.pialife.se. Ha en bra tisdag nu. Hej med dig.